Bästa platserna. Ja, vi kan inte klaga på det. Och hyfsat bekvämt det också. Väldigt bekvämt. När sätter de igång tror du? Det skulle ju börjat nu. Ja, jag visste inte. Jag fick inte hälsa av den. Ja, men jag är nöjd. Vi
Jag ändrade om mina lån för något år sedan. Min glasögon sönder i går hela den här lossen. För ett år sedan. Ja. Via här, internet och lite telefonsamtal. Ja, och jag fick det bra. Del där, hej, hej. De är så härliga. Du fattade jag det att du skulle komma. Ja, ja, ja. Jag sa det. Jag är säker. Jag passar på att vira. Var inte du på en sån här attackera människor mellan 13 och 16? Nej, men jag kommer hit. Jag går 3,5 timmar. Nej. Fram och tillbaka. Ja, det var ju morse. Så idag räcker det här. Sen ska jag hem. Vi ska på dörrkack, eller? Nej, jag ska på ett styrelsemöte. Men morgon ska till tandläkaren. Ja, han är... Ja, det var... Han är län. Län. Han är kompetent. Ja, absolut. Är det dina kompisar? Ja. Det är ju så tydligt när man hittar fel sidor. Jag får rätta honom. Det är ju så snyggt sätt. Men då hade vi suttit i en kvittet. Men han gjorde det. Ja, han gjorde det. Med Pondus. Jo, det du visar upp. Nej, inte riktigt. Ja, jag känner igen det, men jag kan inte se. Jag läste att ni inte kommer ha några avgifter. Ja, då ser jag mig. Ja, det står här. Jag installerar det nu. Det är bra att ditt schema är här också. Jag har ditt schema här också. Ni kommer inte... Lassar du det? Det är bättre att det är bättre att det är bättre att det är via bank-ID, via Då fick jag ha datan på er. Ja, det är det. Där är en sån som är. Men via bank-ID då är det här problemet. Jag kunde gå där och använda namnet och sen gå 08 och via bokstäver och dra via lämnen. Ah, exakt. Det är den. Vad var det för jord? Alltså, folk har inte på sig själv. Hur då igen? Hur då igen? Ses vi igen? Vi sågs. Ja.
Ja, vi sågs nere på Poseidons torg senast när du skulle... Nej, det var inte senast. Senast var väl när du... Med sjungerna. När du filmade... Ja, det var det jag sen röstade hos, men det var en annan dag. Och så ska du fota idag också. Ja. Den stora skolan var jag inne och pratade med lärare. Ja, här gick jag 1954. Det var inte lärarna födda? Nej. 53 tror jag. Precis, vi har ju min skolbord. Ingen kommer från vår min. Där var det en simbassäng och badstund. Jag pratade med, jag var centrum, så var det lite idéer.
Veronica är lärare. Ja, ni börjar få mer veckor. Ja, det är en skola. Vi stänger den. Det är okej, det funkar. Vi måste stänga den. Ja. Ja visst, det var ju bra resultat. Jag sa ju, barn dör ju stycken. Barn kan inte få allting som gör det. Man måste ju vägleda dem. Ja. Det kallas för uppfostran kallelsen. Ja, uppfostran kallelsen. Det är ju när man talar om uppfostran. Det är ju inte så att vi ska aga barnen. Uppfostran. Det är det här som gäller. Barn busar en gång, två gånger, tre gånger. Så är det. Kreativitet ska man. Vi har problem. I väntplanen finns det fyra bilar som bör flytta på sig. SL har redan ringt till Lapplisa. Det får inte stå någon i väntplanen. Bussen kan inte komma fram. Men du gör det enkelt. Vad ser du? Ja. Det här är bara, jag kan förstå de här sparkagelserna. Ja, men det. Samma här är det. Här är hela gräften. Här är fixat. En levande skola. Så ja. Sen gillar jag att det här med skolan har passat till också. Ja, det är det.
Man har anpassat matsalen. Vad har du utrymme med en källartång till ett skåp där det kan ha dina fredagsgrejer som du bara kan ta med dig fram till skåp? Ha till skåp. Vill du leva i skolan? Du är inte död på ett sätt. Du kan bara gå på skåp. Och efter ett skåp så ska du få ut en fin skåp. Så sa han det. Man får hoppas att de gör det sen. Det finns ingen väg för hon för henne med barnvagnen. Hon kan inte komma ner med barnvagnen. Kan du hjälpa henne? Jag kan hjälpa henne. Nej. Hon kommer på gräsmattan. Jag kan hjälpa henne. Jag flyttar över på gömmen sen. Hon kommer på gräsmattan. Alla visste om, många visste om att det skulle bli det. Så nu blir det mer folk än vi skulle börja. Jag kan inte läsa på det. Vi såg oss som 16. Ja, det ska vara 16. Jag läste det och jag lät mig något tis om det. Nu har jag läst nu. Så har vi läst det. Nu har vi något tis om det. Då så. Det är en fyra minuter. Vad var det? Det är så att
Hej allihopa och välkomna till invigningen av Nya Vikingaskolan. Jag heter Johan Kant, jag är rektor på Vikingaskolan. I över 150 år har skolan varit en viktig del för människor och för samhället. Att lära sig läsa, räkna, skriva, att lära sig hur samhället fungerar och hur man fungerar i samhället som människa har varit viktigt för Sverige. Idag är denna kunskapen kanske ännu viktigare än den någonsin har varit. Ni vet, vi lever i en teknisk värld med datorer, sociala medier och en framtid som går allt snabbare. Och våra elever behöver baskunskaper för att kunna hantera både sin omvärld och sig själv. Jag har alltid velat haft en skola mitt i byn. Ni vet, en skola som man samlas kring. En skola som betyder någonting för både elever, de som jobbar där och samhället runt, boende runt skolan. Så var det när jag började på Vikingaskolan. Det var en skola mitt i byn. Vi jobbade jättemycket mot glaskross. Mot att visa att skolan betydde någonting för alla som gick på skolan. Alla vårdnadshavare, föräldrar runt omkring skolan. Och vi fick en skola som inte hade glaskross och som alla tyckte om. Skolan stod för någonting bra. Och skolan stödde närområdet. Och det är så vi vill ha det. Idag kanske vi har Sveriges finaste skolbyggnad. Det kanske inte finns någon annan skola i hela Sverige som är så fin som Nya Vikingaskolan. Det är en skola som både till utseende och prakt symboliserar hur viktigt utbildning är. Hur viktigt det är att lyckas i skolan och gå i skolan och trivas i skolan och vara trygg i skolan. Och vi är lyckliga och stolta över Nya Vikingaskolan.
Vi är glada över att Haninge kommun tog ut svängarna och satsade stort på Nya Vikingaskolan. Det vill vi verkligen tacka Haninge kommun för. Jag vill också tacka alla elever på Vikingaskolan som under 2 års tid har varit evakuerade på 6 olika ställen och stått ut med mycket strul och ganska många promenader. Det har varit ganska många steg på stegräknaren, om man så säger. Fast evakueringen under 2 års tid hade aldrig gått utan vår fantastiska personal. Vikingaskolans personal, vår fina, uthålliga, skickliga, kompetenta och engagerade personal som har gjort det möjligt att vara 2 år på 6 olika ställen. Det hade aldrig gått att bedriva en verksamhet under de förutsättningarna om inte vår personal hade varit så fantastiskt bra och löst situationer där och då för tillfället. Jag vill ge er en stor, stor kram från rektorn. En stolt rektor. Och jag har varit en stolt rektor länge, men idag är jag extra stolt att stå här inför er alla och känna som jag gör. Och jag vill tacka alla elever och ge dem också en stor kram från en stolt rektor över att ni gör ett fantastiskt jobb på Vikingaskolan. Några som har varit drivande i den här processen, det är fastighetsförvaltarna, Tornberget. Och de har varit de som har lett projektet och skött kommunikationen med byggherren, NCC. Så därför vill jag lämna över ordet till projektledaren Eva. Hej, jag heter som sagt Eva Lagerström och jag har tillsammans med min kollega Tone Terje Hugosson som står här nere. Vi har varit projektledare som sagt för byggnationen av den här skolan. Tornberget är kommunens fastighetsbolag. Och vi bygger och förvaltar Haninge kommuns alla kommunala skolor och förskolor. Lite andra byggnader också. Tornberget fick 2014 uppdraget av Haninge kommun att arbeta fram den nya Vikingaskolan. Uppdraget var att skapa en F6-skola med en tillhörande idrottshall som har sin inriktning mest mot gymnastik, dans och cheerleading. När man ska bygga en skola, som vi ofta gör, så har man behöver man sammanställa behovet som finns. Vad är det för något vi ska bygga? Och det gör vi tillsammans med utbildningsförvaltningen och kultur och fritid då för gymnastikhallen. Och efter det så tar vi fram ritningar och handlingar för att tillsammans skapa förfrågningsunderlag, som det heter när man frågar entreprenören om vad det kostar. Och det här har vi gjort tillsammans med konsulter och personal från Tornberget, både våra ingenjörer och förvaltare. De konsulter vi använder oss av, det är ju då inte minst arkitekt som kommer sedan och pratar. Och sen inom VVS, alltså värme, ventilation och el och styr. När vi är klara med beskrivningar och ritningar så går vi ut och frågar då som sagt entreprenörer. Och i det här fallet då handlade vi upp NCC. Och för att förtydliga så är det vi på Tornberget som är byggherrar och NCC är entreprenörer.
och de fick då uppdraget att bygga det här huset. Jag vill få tillfället i akt och passa på att tacka alla som bidragit till det här projektet. Jag vill speciellt tacka mina medarbetare på Tornberget samt vår byggledare Peter Lindström, som jag inte tror är här idag, som är från projektengagemang. Jag vill här lämna över den här skolan. Det är en unik skola, den finns ingen annanstans. Till er elever, lärare, skolledning. Och hoppas att ni tar väl hand om den. Vid er sida så kommer Tornberget finnas, fastighetsavdelning och serviceavdelning. Vi projektledare, Terje och jag, kommer gå vidare till nya projekt som ska byggas i kommunen. Här närmast för min del blir det Åbyskolan, som vi hade spadtag för idag. Sen också Vegaskolan och aktivitetshus. Så att med det vill jag tacka så mycket och hoppas ni ska trivas. Förlåt. Jag ska fortsätta presentera. Egentligen skulle NCC varit här, eller med representant, och ha ett litet tal också, men tyvärr fick han förhinder. Så då går vi direkt till nästa, som är vår arkitekt, Jessica Eriksson. Hej! Jessica Eriksson heter jag. Jag jobbar på Nordkonsult och jag är här tillsammans med min arkitektkollega Julia Grabe. Var är Julia någonstans? Där står hon! Vi är arkitekter och har jobbat med den här skolan under en ganska lång tid. Och jag måste säga att jag är så glad och stolt att vara här idag och se hur den här skolan, som en gång var en liten skiss på ett blankt papper, nu är full av aktivitet och liv. Det är jätteroligt. Jag vill börja med att tacka våra beställare Tornberget för ett riktigt fint samarbete. Jag tycker att vi har haft högt i tak och verkligen låtit det som har varit viktigt få ta plats. Och sen så är det två personer till som jag väldigt gärna vill tacka. Det är Mikael Stadin och Mikael Manulesco. Ni har varit väldigt stöd till oss under skissarbetet. Mikael Manulesco, du har ju varit en representant för lärarkåren och har verkligen fått oss att förstå hur det ska organiseras, hur flödena ska gå för att det ska bli en så pass bra arbetsplats som möjligt för alla lärare. Och Mikael Manulesco, du har ju engagerat dig så för att varje elev ska känna sig sedd, ska känna sig trygg, bli inspirerad. Och det har givit oss väldigt mycket inspiration, bara de orden. Så vi har jobbat väldigt mycket med en väldigt väl organiserad skola där klassrummen, de är organiserade med ljusa stora klassrum runt en samlande kärna i mitten. Vi har grupprum som ligger direkt i kontakt med alla klassrum. Lite lekfullt har vi skjutit ut dem som burspråk så att man som elev kan kika över till klasskamraten i nästa burspråk. Jag har jobbat med siktlinjer, fria siktlinjer tvärs över alla våningsplan. Man ska inte känna att man inte är sedd i Vikingaskolan. Och vi har verkligen jobbat med att inte ha några mobbningshörnor och inga mörka korridoravslut. Vi har en samlande, generös trappa i mitten, en gradäng, som ska kännas välkomnande när man kommer till skolan. Och går man exteriört så har vi ett stort entrétak som är samlande både för gymnastikhallen och för skolan. Sen vill jag också säga att jag är
tycker att Haninge kommun har varit fantastiska med att ge skolan en så pass stor skolgård. Vi jobbar en hel del med skolor som, där vi verkligen får kämpa för att få eleverna att få någon skolgård överhuvudtaget. De ska helst läggas uppe på taket och här har man liksom tagit i. Och det har också fått en följd att vi har kunnat jobba med en skola som har en väldigt energieffektiv form. Den är, själva skolan är i formen av en kub och det är energieffektivt och vi tycker att det känns väldigt bra för framtiden. Sen så vill jag slutligen säga att med nya Vikingaskolan så har vi jobbat mycket med fasadgestaltningen, med materialet i fasaden och uttrycket på skolan som vi vill ska kännas som man, den ska stå sig i framtiden. Och vi vill också med det här uttrycket visa att skolan är en väldigt viktig symbol eller en viktig funktion i samhället. Så det blir en symbol för den viktiga funktionen den har i samhället. Och det är en, den har fått ett uttryck som utger lite, den är pondus och karaktär och den skäms inte för sig utan den vill ta plats. Tack så mycket! Tack så mycket. Jag hörde att det var några som inte hörde. Vi kan inte höja volymen, vi får prata lite högre i micken helt enkelt. Nu tänkte jag lämna över till högsta hönset i Haninge, till kommunstyrelsens ordförande Meri Wasberg. Tack så mycket. Ja, jag heter Meri Wasberg och jag har den stora glädjen att vara kommunstyrelsens ordförande i den här fina kommunen. Visst är den härlig? Ja, det hörde ni längst bak också. Vad skönt. Haninge, för de som inte känner till så mycket om Haninge så brukar jag säga att vi är som folk är mest. Och vi består till 80% av vatten. Haninge är ju en vidsträckt kommun. Vi är många som bor här. Vi har passerat 89 000 invånare, kommer förmodligen passera 90 000 innan året är slut. Prognosen om statistiken är rätt så passerar vi 100 000 invånare 2021. Och det är klart att då behövs det byggas nya förskolor och skolor. Därför att många av de här nya härliga Haningeborna, de kommer som jag brukar säga lite kärleksfullt i halvmeters förpackningar. Och då står det inte på först de behöver förskola och sen skola. Jag brukar också passa på vid såna här tillfällen att påminna lite grann om vad Haninge är. Vi har ju allt ifrån huvudskär ute i det yttersta havsbandet till skärgården och kusten, till landsbygd, till stationssamhällen, till framväxande stad. Vi har också ett stolt kulturarv att förvalta där vi har August Strindbergs Kymmendö, vi har Fredrika Bremers Årsta slott och vi har Djurgårds grind utanför Tungelsta där Ivar Lo-Johansson växte upp. Och jag kan säga så här, jag blev väldigt glad över det Johan sa i sitt lilla anförande här om skolan mitt i byn. För jag tror att det är precis så. Jag tror att det är viktigt att skolan verkligen tillåts ta ett större uttryck både i människors vardag. Så att skolan verkligen är bra skola för alla barn. Men också att skolan tillåts ta plats i det fysiska rummet. Och det är så roligt att få stå här nu och inviga den här skolan. För jag var ju med och tog spadtag här i en, ja vad ska man kalla för, lite ranglig sandhög för ett par år sedan. Och jag kunde dessutom konstatera att de förskolebarn som med liv och lust sen kastade sig över den där sandhögen grävde ju betydligt effektivare med sina små spadar än vad vi gjorde med den stora. Men nu är det liksom färdiggrävt och det är gjutet och det är murat och det är allt gjort i den här skolan och nu står den på plats.
Och jag hoppas att som sagt alla barn som nu får möjligheten att gå i den här skolan härifrån och framåt ska få med sig precis alla de kunskaper som de behöver för att rusta dem för att kunna ha ett bra liv. För det är ändå det som skolan gör. Skolan hjälper oss och ger oss kunskap. Det ger oss vänner för livet. Det ger oss nyfikenhet. Det uppmuntrar vår kreativitet. Och alla de där sakerna tror jag faktiskt att den här skolbyggnaden och den här skolgården har möjlighet att kunna göra. Det görs inte självt, för naturligtvis så är det ju alla de som arbetar i skolan som gör det här. Våra fantastiska lärare, pedagoger etc. Jag räknar inte upp alla, för eller jag börjar inte räkna upp enskilda, för då kommer jag säkert glömma någon och då blir det ett himla liv på det där. Så alla vuxna som jobbar i skolan är otroligt viktiga för att barnen ska kunna få med sig det de behöver. Sen tycker jag också att det är viktigt, för det är en liten princip vi har försökt jobba med i Haninge. Att se till att våra lokaler på olika sätt och ytor som vi gör i ordning ska vara tillgängliga för så många som möjligt, för så mycket tid som möjligt. Så att det är klart att det var lite extra häftigt när vi kunde inviga idrottshallen ju, som har en liten specialinriktning och som gör att den inte enbart är skolans idrottshall utan en idrottshall för så många fler. Och det är samma sak när det gäller skolgården. Den är ju inte bara skolgård för skolan utan den är ju faktiskt hela områdets lekplats. Och det kommer ju kunna bidra till att skolan verkligen får vara en plats mitt i byn. Ja. Jag nämnde som sagt några litterära referenser som har en tydlig koppling till Haninge. Och nu rektor Johan, nu har det blivit dags att kalla fram Sofia. Har vi Sofia här någonstans? 6C. Sofia i 6C. Nu undrar alla, vad är det som ska hända? Är det någon som har sett Sofia i 6C? Hon kan vara upp och hjälpa till. Har vi någon Sofia i någon annan 6C? A, B, D eller något. Har vi någon 6 överhuvudtaget här? Det går inga 6-or i din skola, Johan. Alla är där uppe och jobbar. Då gör vi så här. Johan, kan du kliva ner lite grann här? För nu får du vara ställföreträdande 6a. Och jag vet med bestämdhet att jag är faktiskt längre än vad 6-orna är. Jag har hittills inte träffat någon 6a som är längre än mig i alla fall. Så nu får du vara ställföreträdande 6a. Hur känns det? Känns bra. Längtar du tillbaka till klassrummet, liksom i skolbänken? Inte i skolbänken, men i katedern. Katedern, ja. Nu ska du vara ställföreträdande mottagare. Och i min hand så håller jag ett litet bokpaket. Och det är två böcker och en X-Factor. Är det spännande? Har ni somnat ute på skolgården? Nej, nu är ni nyfikna. Då är det så här att alla barn som går i sexan ska få ett litet bokpaket. Därför att det här med läsning och litteratur, det är bland det viktigaste. Mattelärarna kommer säga att jag har fel, men jag tycker att läsning är otroligt viktigt i skolan. Så att de kommer få med sig ett litet bokpaket, alla sexorna. Och den innehåller dels Strindbergs Hemsöborna, mycket passande, Haninge litteratur. Och sen en biografi över Fredrika Bremer, så att man känner sig lite extra kunnig om henne och lite nyfiken på henne. Och kanske inför att man så småningom går gymnasiet i vår Fredrika Bremer skola. Och sen så är det som sagt en X-Factor, det kommer bli en liten överraskningsbok i en roman av något slag. Så nu överlämnar jag den symboliskt till dig, så får du ta emot den för alla sexårs räkning, Johan. Och sen finns det en sak till jag ska säga som också har med språk att göra. Och nu fick du som sagt alla böckerna på svenska och mitt tjusigt blågult band. Men det finns en sak till som gör den här skolan unik. Har ni kommun i... Ja, du får komma upp nu, ja. Tillbaka till vuxenvärlden, vad härligt. Det finns en sak till som gör den här skolan unik. Och det är att här finns det tvåspråkiga klasser. Jag checkade lite grann med min kollega Peter och han sa så här: du kan säga att vi är helt unika, för det finns inget sånt här någon annanstans.
Och så är det. Språk är otroligt viktigt och vi är ett finskt förvaltningsområde. Men vi har lite högre ambitioner än så. Och därför är det väldigt roligt att den här skolan faktiskt har de här tvåspråkiga finska, sverigefinska klasserna. Med detta, då har det dragit ihop sig till själva den symboliska bandklippningen. Det som alla har väntat på, eller hur? Ja, nu kallar vi fram bandhållarna. Och då har vi Johan som har återinträtt i vuxenvärlden. Och så har vi Maria Fägersten som är en stolt och glad ordförande i grund- och förskolenämnden. Och så har vi Petri Salonen som har ansvar för de minoritetsfrågorna. Och jag får hålla saxen. Och nu ska jag ha någon som tar hand om mikrofonen också. Vi gör så här, för jag måste ju säga något medan jag klipper. Så du får också lov att... Du är stativ idag. Visst är det ett väldigt bra stativ? Kom här nu, stativet. Och håll nära. Då ska vi se. Är ni beredda nu då? Ja, det är ni. Då, med det här saxklippet, så förklarar vi den nya, fantastiska, tjusiga, underbara vikingaskolan för invigd! Då tackar vi så jättemycket för det. Det blev lite tradition och högtidligt. Och vi är otroligt stolta och nöjda och jätteglada över allt arbete som har gjorts från Haninge kommuns sida. Och det stöd vi har fått. Nu är det så här att runt om på skolan kommer det finnas stationer. Runt hörnet här bakom idrottshallen finns en klättersten. På framsidan finns det ett konstverk som en person från Kulturfritid kommer stå och berätta om. Inne i matsalen så kommer vi bjuda på lättare förtäring. Sen när man kommer in i skolan och går upp vid gradängsalen så finns det elever som hjälper er att gå runt i skolan och titta på alla fantastiska miljöer. Och gå runt och titta på klassrummen och där kommer även finnas hjälp att, om man behöver fråga saker och ting. Vi vill att man går upp genom trappan och så går man ner via nödutgångarna för, så man slipper, så man går vänstervarv. Ni får hjälp när ni kommer dit. Idrottshallen är också öppen och där har vi en gymnastikförening som kommer att visa upp lite träning. Och man kan gå in där och titta på idrottshallen som är en fantastisk anläggning. Så välkomna att besöka Nya Vikingaskolan och ta någonting att äta och gå runt och titta. Tack så mycket för att ni kom och ha en trevlig... Ja, vi ses. Just det, vi ses här klockan 18.00 och avrundar. Om en lite drygt timme så ses vi här och avrundar allting. Lycka till! Kan ni gå och se skolan? Nej, vi är inte intresserade. Vi får titta klassrummen kanske. Det finns där. Ja, vi gör det. I matrummet kan man få lite mat. Va? Matsalen. Kan man få lite mat. Det kan vi ta. Det kan vi ta. Det är inte det andra. Men vi ses om en halvtimme då, för jag ska kolla. Jag ringer er. Ja. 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 Ja
Ja, men det ska inte hända så ofta. Så att om man drar i dem med en olika så det var kan ni svarva också? Nej, det är ingen svarva inte. Vi har sleeve och sen har vi borrmaskin och sen har vi metall där inne. Ja. Och sen har vi bandsår. Hej hej. Bandsår och sen har vi planhyvel. Jaha. Men sådana där små broscher kan ni inte. Jo, det kan man kan klippa då, men klippa, men inte bränna ihop de bitarna. Jo, oh, det kan man göra. Inte bränna ihop, men vi kan sätta sådana här fin på som pulver. Jaha. Som man gjorde när man var liten själv. Jaha. Bränna. Ja, ja. Och då använder man den här. Metallpulver sådär. Ja, ja, precis. Mm. Ja, ja, ja. Och då kan man klippa med den här. Då. Jaha. Mm. Vad roligt. Ja. Toppen, toppen. Ha det så bra. Hej. Hej. Oj, vad mycket maskin. Ja. Mm. Och stora fönster. Jag älskar det här. Ja. Vilka fönster där. Verkligen. Jag har inte så mycket sol på den här sidan. Jag har faktiskt bara det lilla fönstret öppna. Men jag brukar öppna dörren när jag har detta. Men några som hade varit på fritid så hade sömnat. Ja. Men nu har inte känt så mycket än. Mm.
det här allt ens var. Sex pojkar här inne och vi är tre vuxna. Och här jobbar vi och har det väldigt fint och bra. Och vi har ett grupprum där inne så är det viktigt att vi kan dela på gruppen om vi behöver. Sex pojkar för ja, vi har, det har hampat sig så. Det har hampat sig så i år. Förra året hade vi flickor. Nej. Förra året hade vi flickor också. Men just, då, eller just nu i alla fall. Ergonomiska.
Förskolaklass faktiskt, 5 klasser. Men de har bara 2 stycken här. Jaha. I skolan, sen vi har andra där borta. För det finns inga plats. Hur många elever är det totalt i skolan, vet du det, ungefär? 635 eller 700. Okay. Alltså jag vet inte precis. Någonstans där, men... Ja, någonstans mellan 6 och 7. Är det här på wifi, eller hur? Ja, det fungerar på wifi. Och det här är utan att man kopplar på dator. Men det funkar direkt på en gång, webbsidan eller skrivbord. Men det här är nya. Fungerar den på fast? Vad sa du? Fungerar den på fast linje också? Ja, alltså det tror jag, alltså det tror jag det har en linje direkt på en gång. Mm. Jag vet inte precis, okay. Så jag har inte kollat exakt. Men den funkar, jag tror det är wifi för att man kan koppla mobilen mer. Man kan, alltså typ, om jag har min mobil kopplad till wifi, jag kan direkt alltså bara koppla den och säga att den här smartboken jag vill att den ska koppla till den här videon på vissa barn. Men är wifi i hela skolan? I hela skolan. Hela tid? Nej, det är inte. Det är kommunhuset. Alltså från kommunen. Internet från kommunen. Kommunen bjuder. Alltså alla vem jobbar med kommunen. Som har alltså en loggning till deras webbsidan typ, i Haninge kommun. Så det är där man kan logga in till internet. Mm. Men jag menar, själva wifi-strålningen finns också genom hela huset? Hela huset här och kommunhuset och centrum. Man kan alla fem jobba i Haninge kommun kan använda den. Det är inte så bra för barnen. Nej, barnen kan inte logga in. Nej, men det strålar. Det vågor. Nej, alltså det gör ingenting för att det alltså, jag bloggar om det här. Det gör ingenting till kroppen, den där. Alltså den här med wifi. För... Ja, just det. Där är den, ja. Ja, den gör ingenting till barnet. Det är strålsäkerhetsmyndigheten som har för låga värden faktiskt. De har inte haft tid att utreda det långtidsforskning. Jag har ingen aning. Ja, men i varje fall. Tack. Ja, det är bara. Jag bröt lårben och revbenen och... Okay. Vilken klasskurs går här? Förskolaklass. Mm. Oj. Nej, jag tänker på det.
Jaha. Det kan bli in ikväll. Ja, vi behöver det. Måste fråga för att jag annars får man aldrig veta någonting om man inte frågar. Vad måste man göra? Ja. Tack ska du ha. Den där skärmen och har ni datorer redan? Datorer finns också, ja. Så att vi delar på datorer. Först ska jag börja med skärmen. Det är inga bestämmelser kring det. Men självklart, det är ju inte det att vi använder. Man kan använda den och skriva. Så att det är inte att man behöver titta på den. Det behöver ju inte vara någon bildskärm. Så TV-vis, det behöver man ju ta. Man kan ju undervisa på olika sätt. Dels kan man trycka och visa. Det här kom igår, så att jag är inte så bra på den här. Ja, ja, ja. Ska vi se. Då kan man ju sudda så här. Nu ska vi se om jag får till det. Så suddar man. Och sen kan man även använda pennan och sudda. Så kan man ha så att det går en elev som står och gör något här. En som gör här. Om vi ska visa matteberäkningar till exempel. Och så kan man dra vidare. Så kan man spara. Du kan koppla upp till telefonen. Hej, Julia, jag försöker inte. Har du en lektion, Åsa? Inte du? Vart? Har du en lektion? Ja, men jag förklarar lite hur det funkar. Men du får väl rätta mig när du sitter. Nej, för att hon är tekniker, så det är egentligen henne. Jag är ingen tekniker. Bättre än mig. Men då vet du hur länge får man ha skärm under en dag? Det är en del. Har ni några bestämmelser på skärm? Nej, vi har inte det.
Nej, utan vi använder den ju mer som ett redskap att kunna skriva istället för tavlorna. Sen kan man ju sätta det i, ja. Har ni sådana där plattor? Datorer. Ja. Eller riktiga datorer, eller? Chromebooksar. Mm. Och hur många datorer för den här klassen? Då kan alla få sin egen. Sin egen. Så vi har en vagn som vi kör runt och delar. Liksom. Är det sådana där notebooks, eller? Ja, typ notebooks. Ja, precis, det är en laptop. Ja. Men de är wifi-drivna, eller? Ja. Wifi-drivna. Och wifi är på hela tiden, va? Ja. Ja, nej men det här är ju jättebra hjälpmedel. Bara det är inte här över. Nej, men det är vi noga med. Alla böcker som vi har, matteboken, svenska boken, alla böcker som vi har vi också på webben. Mm. Så att det är mycket lättare att ha en genomgång så att de ser i sin bok och också på den, på smartboarden, så att de kan få räkna tillsammans med läraren samtidigt. Mm. För det är faktiskt så att Strålskyddsmyndigheten har inte rätt värden för säkerhet. Som är korrupta med, okay, med alla teknikbolag. Så det här måste verkligen utredas om det här är så bra. Ja. Wi-Fi ska inte vara på hela tiden när, där barn finns, växande barn. Mm. Ja, ja. Men i varje fall, kolla på det. Det finns mycket information från Strålskyddsföreningen och Strålskyddsstiftelsen. Precis, det skulle vara strålning då. Mm. Ja, nej, men det strålar hela tiden. Men jag tänker också kring datorer och skärm. Vi är ändå, tycker jag, restriktiva. Vi kanske använder datorer, men det är ju penna och papper. Så det är inte så att de sitter. Ja, det finns ju skolor som är fel. Oavsett om vi använder våra laptops eller inte så har vi wifi på. För att ja, det är på. All vår planering och allt som vi använder i verksamheten har ju vi på våra datorer. Mm. För att vi ska kunna ha det så. Och det kokar grodan långsamt. Det, så ska det inte vara. Vad sa du? Så ska det inte vara. Nej. Så man ska, det finns möjlighet att ha fasta. Ja, det har ju vi många fasta som har det. Precis. Ja. Men man skulle vilja kunna ha en hud som man bara kunde stänga för den där. För det där är det därifrån skulle komma strålning? Det är väl, det är från de här bojarna. Ja, det finns den där men den där är ju bara till för det här rummet. Ja. Som där, i varje rum finns det. Nu ska vi inte använda varje för att då skulle man bara kunna stänga för en liten hud. Ja, precis. Ja, ja, men för sen är också man borde kunna stänga av modemet. Ja, det är det vi egentligen. Strålskyddsmyndigheten kan inte lita på. För det, då kanske du stänger av den, men det kanske ändå är farligt om de ovanför har på. Alltså, ja, jag vet ju inte precis. Det har man ingen kunskap om. Så det borde... I och med att den ska vara uppåt också. Sällsynt kan man sätta på, men inte så här hela tiden. Vi måste och det är en fråga som andra får avgöra. Det måste ni rikta. Mm. Nej, var och en kan påverka. Väldigt mycket. Bara man utreder det. Ja, så kan det ju vara, men... Det är väldigt viktigt, ja. För det här är otroligt. De kan bli alla möjliga sjukdomar, för strålningen slår i varje människas svagaste länk, helt enkelt. Och sen är det så att de kan bli ofertila vuxna. Det är väldigt allvarligt. Ja, jobbar du inom sjukvården eller? Nej, men jag har jobbat med radioaktivitet. Ja. Både kärnkraftverk och strålsäkerhet och elektromagnetisk strålning. Och jag har mätaren. Jag kan komma med mätaren ifall du vill se. Ja. För det är precis när man kommer nära de här så det slår väldigt mycket. Och sen är det ju också mikrovågsugnar som är helt förskräckliga. De är verkligen helt förskräckliga när de är på. Helt utanför. Alltså på, du menar liksom bara utanför. Hela rummet utanför. De är inte så farliga så länge man inte pratar. Och sen ska man inte ha nära. Man ska ha minst två. Jag har liksom, i flera år så har jag haft flygplanslägen som ska gå sådär. Ja. Och inga datorer på sådär. Yes, så jag är ju väldigt känslig sånt hemma. Precis. Vi har aldrig typ på wifi hemma. Ska den och också portabel telefon. Den är fruktansvärt. Alltså, sådana här du vet som har som man ställer in i sån här. Sådana ska inte finnas på skolan. Vad heter du? Förlåt. Bitterhet nu. Men jag är här i ett annat ärende så. Men jag ska lämna ändå en skrivelse till rektorn. Apropå att de här sakerna. Men jag kan visa dig. Du kan ta foto på mitt kreditkort. Det kan jag göra. Jag har inte så många. Ja, det är väldigt intressant. Och jag
Det är ju väldigt intressant, men... Det är inte bara intressant, det är väldigt viktigt, verkligen. För det begås ju brott mot barnen, helt enkelt. Vet du vad jag menar? Det här handlar ju om deras rättigheter, barnens rättigheter också. De ska ju vistas... Vi har varit där. De gömmer sig under borden när vi kommer. Och sen, och vi kan ju inte sitta där, du vet. Vi kan inte be de här lärarna som ni reagerar. Varje människa är väldigt viktig. Väldigt mäktig. Så är det. Vi är jättemäktiga. Jag kan säga så här, vi står i så mycket hela tiden. Det är många frågor som vi ska lyfta, som vi ska ha. Vi kan liksom inte, man kan inte ta alla fighter. Det skulle man men det är ingen fight. Men det är bara... Men det är mer som man kan göra. Det skulle ju kunna vara om man vill stänga av den. Ja. Om jag liksom manuellt kan stänga av den, det skulle man ju kunna göra. Det precis. Hade man gjort jättegärna om man visste det var. Liksom. Men det har ni inte möjlighet till, va? Ja. Det vet vi inte, det är så pass. Okej, ni kan kolla. Men det skulle vara intressant att eleverna får höra det här av dig, tänker jag. Mm. Jag kommer på en föreläsning här. Berätta för våra elever. Jag är här, jag har en större för... Frågan är om inte fler blir sjuka av den oro som du kan generera då än den här strålningen. Nej, men det är ingen oro. Det är helt enkelt... om du säger att det här är farligt. Till små elever som är så här höga. De blir ju jätteoroliga. De går hem och kan inte sova. De blir psykiskt sjuka. Precis. Av att du skrämmer dem. Men det är inte jag som skrämmer dem. Jo. Det är den här som kokar dem. Om du gör som hon säger, kom hit och berätta det för dem. Då skrämmer du dem. Men det kan ju vara bra, kanske inte att säga så här. Den här var ju farlig nu, den är jättefarlig där uppe. Och inte liksom så man får inte säga det till barnen så, nej. Men man måste förmedla det till lärare. Generellt, att man ska vara försiktig med mobilen och... kanske inte har den vid huvudet när man ligger och sover. Alltså lite så som de kan tänka på lite grann. Men inte skrämma slag på dem. Liksom. Precis. Så det här handlar ju om att ge rätt information till rätt grupp. Mm. För barnen är inte den gruppen. Nej, men årskurs 6 borde ju ändå kunna vara den gruppen. Mm. Men, det kan man också ordna. Men det kommer ju inte rektorn tillåta ifall inte han har hört budskapet. Och... Mm. Men då kanske du ska prata med honom. Ja, men jag kommer ge nu till honom ett... Känner du Johan? Johan Kant. Han som pratade där ute. Jag kommer ge till honom ett helt skrivelse på min blad. Känner ni varandra? Nej. Nej, jag trodde ni också var det. Det är jättesvårt att säga. Jag tycker det var så intressant diskussion. Ja, men jag är ju urfolks hednisk präst. Ja. Och jag har... överhuvudtaget fråga hur kan den här skolan kallas vikingaskolan? För den har inte mycket med vikingalärarna att göra och vikinga... Nej, det är väl bara inte vad namnet så kommer. Vi kommer ju att ansöka att det blir ett namnbyte. Skulle vi byta namn på vikingavägen också då? Det kan vi ju diskutera. Och Rösnäsvägen och Eskilsvägen och alla vägar här i Haninge har ju namn. Odenvägen. Odenvägen, Ivenvägen, jag menar. Men det måste finnas Odentempel då på Odenvägen. Och det finns inte ett enda. Det finns inte ett enda i hela Sverige, för vi bor i romerska imperiet. Och de frågorna, det är tunga frågor och de måste lyftas också. För det finns ingen religionsfrihet i Sverige, och om vi inte anordnar våra urfäders tempel, då kommer vi ingen vart. Då kan de koka oss så här. Det är stora frågor, det är krigsföring till och med. Det är stora frågor och det är intressant att vi alla tycker att olika saker är intressanta. Ja. Det kan jag tycka. Eller hur? För det här handlar ju till och med att skolan kan bli en plats där man helt enkelt skadar och skapar handikapp och programmerar för att hur länge sitter de här egentligen per dag? Det är 3 lektioner ofta. Det är ju lite olika. De har idrott också, har de slöjd. Ja, och så det är ju de ämnena också. Det är men i snitt dagar. Kanske 3 timmar i klassrummet. Ja. I trean typ. 2 dagar i veckan har de egentligen. Ja. De andra dagarna är ju slöjd och bibliotek. Idrott. Ja. Men jag räknar ut att det är 2 dagar med 3 timmar i princip. Och resterande? 3 dagar. Du har ju som Narcissa sa, slöjd och idrott. Det är ingen sittande alls typ, ja? Det är faktiskt inte mycket sittande.
I trean typ, ja. Ja, men alltså det är de här ja, det är ju när det är lektion, då är det ju sittande. Mm. Så det är ju varje dag förstås. Men de här, det hackas ju upp med de här praktiska ämnena. Mm. Men vi är ju bra med om ni har de här minipauserna att få röra på sig. Och, alltså de sitter ju inte konstant i en timme. Nej. Liksom. Mm. Ja, men de rör sig och vi kan ha en bilduppgift om man rör sig. Eller en laborativ lek, alltså programmera på golvet. Det händer ju massor. De rör sig nog inte så mycket som kanske för vi har ju som urfolksförening, vi har ju ett program hur en vikingaskola ska se ut. Och vi skulle vilja att det finns på en odlingsplats med hästar. Men det här är inte vikingaskola, det är en F-6-skola i Haninge kommun som har namnet vikingaskola. Vet, det här är ingen vikingaskola. Jag vet. Men vi vill lyfta frågan på ett annat sätt, förstår ni? Ja, ja. För det är ett läge då. Skapa en vikingaskola gärna, men gör det för någon annanstans, inte här. Kanske i Sorunda någonstans, ja. Där man faktiskt kan ha hästar och odling. För nu är det väldigt mycket betong här. Ja, precis. Men ni skulle kunna ha också några samarbeten med några gårdar. De avagård finns här som de vill lägga ner med de behöver investeringar. Hey. Ja, det är många möjligheter. Vi har precis startat där, så att kom tillbaka när vi har kommit in. Ja, precis. Då så vi vill precis lägga samarbete så det blir riktigt bra. Ja. Ja. Ja, som du har som du har haft en Hej. Ja, så här. Är det du som är? Yes. Herren här. Ja, precis. Och det är trea också, ja. Ser du? Ja, hej. Välkommen. Tack. Är det du förälder någon? Nej, det är jag inte. Men jag bara kolla lite. Ja. Vad är klockan nu? Hon är 17:30. 17:30, så bra. Okej, okay. Så jag bara... Jag försöker kolla så att det här med wifi och det är lite farligt för barnen att den är hela tiden på. Måste den stängas lite efter en viss tid? Det vore bättre ifall ni hade någon slags system att den inte var på hela tiden. Okay. Och att datorerna blev fast, på fast linje. Okay. Så det inte strålar så mycket. Sådana saker är väldigt viktiga. Men är det någonting som du ansvarar för som nej? Nej, det är jag inte. Nej, nej. Jag är bara på medborgarbasis. Okej. Okay, ja. Men jag kan föra det vidare till IT-ansvarig. Ja, stopp. Men det här var väldigt bra idé. Ja, var finns... Han är en trappa ner. Ja. Och så, precis när du kommer ner för trappan så är det ungefär 4 meter bort och första dörren. Fantastiskt. Tack snälla. Sen var jag intresserad av vaccinationer. Ja. Vaccinerar de eleverna? Eleverna. Ja. Och var är skolsköterskan? Hon är också en träffare. Ja, precis. Där. Alla, så alla de har. Även vi har den hela. Nej, inte du. Jag har bara ett glas nästan. Hej, hej! Vilken klass är här? 2D. 2D, alldeles små. Hej, hej! Ja, han är jättesöt. Sover han? Nej, han var på. Hej på dig. Hej, han kanske vill se sina föräldrar. Ring av er på. Ja, det är det jag tittar på. Vem liknar han? Mamma. Ja. Åh. Han är jättegosig, han har så här. Ja, mot oss på. Ja.
Sen har de röstat idag, så kommer vi fram massa idag. Nu när det är vanligt. Just nu, men det är ju för att nu byggs det ju skolor lite här var. Så att till slut så ska det bli bara liksom, ABC och inte ABCD. Och då får vi ju troligtvis färre. Men de har inte färre. Gjort sådär att vi som i vissa skolor har ett, två, två, tre och så vidare. Nej, utan här är det strikt efter två år. Ja. Man vet ju aldrig, det kan ju hända. Mm. Det hade de förut ett tag. Vad sa du? Det hade de för ett tag. Mm. Det har ju F6-erna. Men det är ju ja, det är en special. Ja. Liksom. Ja. Mm. Nej, men det, så är det. Mm. Hej! Hej! Välkommen till Lärstudio. Jaha. Lite mindre grupper. Jaha. Just nu är det fem elever i den här klassen med tre pedagoger. Och det är tre sådana grupper totalt här på Vikingskolan. Så B-klassen är vägg i vägg, så det vi har liksom mycket en mot en arbete. Och sånt. Mm. Sanna? Som sagt, vi har lite mindre lokal om man kollar på vanliga klassrum, bara för att vi har liksom grupprummen som vi har tillgång till, som de andra inte har. Vi har som sagt fyra grupprum här, och de andra klasserna har också liksom två, tre grupprum. Så vi jobbar väldigt mycket en mot en. Så de här eleverna har dubbel, trippel diagnoser med ADHD, Asperger, autism eller trotssyndrom eller liknande. Så. Men inte så många ändå som finns, va? Nej, just nu är vi 18 elever på 9 personal. Så vi är väldigt nära våra elever här. Men hur många är de överhuvudtaget här? 18 bara? Ja, 18, inte i det här klassrummet, utan i tre klassrum. Jaha, i det här klassrummet är vi 5 elever och 3 personal. Men överhuvudtaget i skolan på 600 650. Är det bara 18? Ja, 18 av dem. Ja, men det finns ju självklart mer, men det är kommunens platser räcker inte till. För då måste man öppna upp fler gruppklasser för att få ut den effekten. För vi kan inte ta in till exempel 10 elever på 4 personal i ett klassrum. För om en får ha lite jobbigt, då är det jättelätt att den smittar av sig till nästa. Liksom. Då blir det som en ond cirkel. Så. Energin. Ja, exakt. Så vi har 3 klassrum med, nu ska vi se, 2, 4, 5, med 7 grupprum på 18 barn då. Och 9 personal som sagt. Så. Jag ville påpeka att de här modemen, ja, de skapar strålning. Okay. Den kan också vara energidränkande och stämning. Ja, jag har hört lite om det, om att modem och lite wifi och strålning. Kan vi stänga av dem överhuvudtaget? Det går inte att stänga av dem, för då kommer inte någonting gå runt här på skolan om man säger så. Så det finns inte, de här skärmen, de måste väl på fast linje, va? De är uppkopplade via datorn. Men på fast linje, va? Inte på wifi? De är via datorn till, alltså datorn har ju wifi. Mm. Så det är därför. Och det finns ingen fast linje från? Det finns. Även från men då kan vi inte, stänger vi av den, då kommer vi stänga av deras också. Alltså det är inte bara vårat klassrum som så det är ner. Stora kluster av dem? Ja. Liksom, men, Så det kanske behöver ändras på? Det skapas ju alltid några fel från början. Ja. För det använder man inte så mycket. Och så ska man ju försöka faktiskt ha datorer med fast linje. Det är det som utgår mer och mer, tyvärr. Mm. Utgår? Ja, det är mest är ju laptops just nu. Ja, men laptop kan man också ha på fast linje. Alltså Chromebooks, de har inte just den. De är uttagen. Ja. Så där, vi är alltså... Plattorna alltså? Ja, plattorna också. Det har de vi också. Ska inte barnen ha. Alltså. De strålar ju som tusan. Ja, det finns så mycket som strålar nu runt omkring, om man ser det så. Liksom, det är inte bara wifi och... Men var är eran IT-specialist? Jag ska gå och minera honom. Vem är det? IT-specialisten, det är Yasin. Yasin. Ja. Han är på nedervåningen. Ja, eller om du går ner för trappan så sitter han precis när du kommer ner för trappan, går lite till vänster så sitter han. Tack, lycka till. Tack, hejdå.
Är det du som ska hantera så många olika barn? Nej, vi är tre pedagoger här. Tre pedagoger? Ja. Men de andra försvann, jag vet inte var de tog vägen. Ja. Jaha, nu är det mycket politik, ja. Ja. Vi brukar blanda ihop det där så får de sätta ihop det. Jaha. Jag har inte tagit. Hej. Så använder de det här rummet som fritidsrum. Dagtids använder vi på förskoleklasserna det här rummet för att kunna ha en klass. Är det ett till rum? Men det är bara ett litet grupprum som Du måste vara Yasin. Jag är inte Yasin. Du är inte Yasin. Jag må likna honom, men jag är inte Yasin. Men du jobbar inte med data här. Nej, det gör jag inte. Jag må ha en data här, men jag jobbar inte med data. Okej, vet du var han sitter? Han sitter där nere. Jag vet inte om han är där då. Han är där borta. Han är det? Ja, det är bättre dörren med fönstret där. Okej. Där är Yasin. Okej, tack. Men hej, är det du som är Yasin? Ja, Yasin. Jag har letat efter dig. Ja, okej. Ja, det är så att jag har gått runt och sett att ni använder Wi-Fi-systemet. Ja. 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 I överallt, va? De är överallt. Ja, i stort sett. Men här är det också, ja. Ja. Och jag bara tänkte, den är på hela tiden. Det är. Och vad tycker du om det, barnen? Det... Hur är det säkert? Det ska vara säkert genom att man loggar in i privata... Nej. Jag menar som strålning. Som radioaktivitet. Ja, du tänker så. Elektromagnetisk strålning. Ja, alltså jag tänker väl att kommunen har väl tänkt på det innan de satte dit allting. Så du har inte funderat på det? Nej, det har jag inte gjort genom att vi har haft det alla dess år. Både nu och på förra skolan. Ja. Och sen så tycker jag att vi sitter i wifi sen här... överallt. Både på kommun, alltså alla skolor. Ja, men, så att, nej, det är inget jag har tänkt på faktiskt. Men du vet att det finns Strålsäkerhetsstiftelsen. Okej. Okay. De har en webbsida som heter Strålsäkerhetsstiftelsen. Mm. Och jag skulle vilja be dig att kolla det. För Strålsäkerhetsmyndigheten är korrupt. Okay. Och de vill ju att man använder alla dessa tekniker, för det är väldigt lukrativt business. Stor miljardbusiness. Ja. Men det är inte bra för barnen att ha dem här på hela tiden. Det är väldigt allvarliga hälsoskador. Mm. Det här är ju inte någonting som jag har bestämt eller vi på skolan har bestämt. Nej, utan men det kommer... du jobbar med det ändå? Jo, men det kommer uppifrån kommunen. Jo, men du blir ju medskyldig om det blir massskada. Det tror jag inte jag blir, i och med att det inte är jag som bestämmer. Jo då, du jobbar det är precis ungefär som du vet i koncentrationslägren. Att de som sköt människor, de bestämde inte heller att de nej, ska skjuta. Nej, så är det ju, men jag tror inte jag har någon talan om det faktiskt. Om jag ska göra. Det är väl chefen. Men det kanske är rektorn har. Ja, men det kollar lite, för vi har ju också ja, det kanske han har, i och med att han är chef. Ja. Men Otto. Ja, hej. Hej. Jag heter Victor Retumas. Hej. Och det är så att jag har en
skrivelse till dig också. Mm. Men jag började med att utreda situationen med wifi och elektromagnetisk strålning. Mm. Mm. Och det är som det är nu överallt, wifi används. Mm. Och jag ville bara rådge er att kolla Strålsäkerhetsstiftelsens webbsida. Mm. Och det som strålskyddsmyndigheten förmedlar är ett korrupta budskap. De har stora industrier som hänger på den här tekniken. Och det finns säkra lösningar, och det handlar om helt enkelt att skapa datorer som är med fast linje. Och vet inte du, använda plattor. Nej, vet du, jag tror så här. Egentligen det vi skulle göra, det eftersom det här sköts centralt av kommunen. Du skulle egentligen vända till kommunen. Mm. Den som har ansvar för IT och kommunen. Därför alla de sakerna när det gäller wifi och vilka hjälpmedel vi har, det sköter, vi beställer sådär, men det är alltid sköts av kommunen. Mm. Centralt. Mm, jag förstår. Ja, så du borde egentligen vända dig till den som är IT-ansvarig i här kommunen. Mm. Du vet inte han sam och du... Jo, vad heter han nu då? Nej, jag kommer inte ihåg det i huvudet, men det är bara ringa växeln 70-00 och fråga vem är IT-ansvarig för kommunen, för de där grejerna som du tar upp, det är liksom intressanta frågor att ta upp. Det handlar om medborgarrättigheter, och där behöver du informera dem om det jag tar upp den diskussionen. För jag kommer inte orka med allting, nu har jag informerat er. Mm. Ja. Och jag kommer överlämna till dig också ett dokument. För jag har så mycket att göra att man verkligen storknar. Mm. Men det här handlar ju om att du som rektor har personligt ansvar också. Och du som IT-ansvarig har personligt ansvar. Som medborgaransvar och medmänsklig ansvar. Och nu har jag ju upplyst er. Och ni ska kolla det. Och ni får lön. Jag får ingen lön för att göra det här. Och jag... Men det här handlar om större frågan. Det här handlar om att vi har urfolksförening och vi har urfolksordning och vi har urfolksting. Så vi öppnar helt enkelt utredning om den här frågan. Så får ni stöd också att driva det här utredningen. Att det finns urfolksting i Jordbro. Mm. Här finns det. Jag tänker så här, vi kommer inte driva den här frågan. Utan det här kommer de få göra uppe på förvaltningen. Det här är ju en förvaltningsfråga. Det här är ingen fråga för mig. Jag förstår hur du tänker. Mm. Men då har du glömt sin egen ansvar som medborgaransvar. Mm. För de pratar ju hela tiden om sin förvaltning. Mm. Men varje människa kan åstadkomma väldigt mycket. Mm. Om man inte låter sig bara... om man inte accepterar allting bara utan att fråga om det är säkert. Mm. Vänta med mig då. Ja. Skickar upp det till den personen som... Nej, det här är ju till dig. Mm. Jag hör vad du säger, men... Du kan skanna in det och skicka det till dem. Jag hör vad du säger, men... Men du kommer bli personligt kallad till urfolkstinget. Ja. Och vi kommer ju också att bedriva mer samarbete och vi ska ge er program som visar hur man har en riktig vikingaskola. Mm. Mm. Med odlingar och så vidare. Mm. För det är ju ett... märke, viking, det är ett urfolksmärke som ska ju stå också för urfolkstämpel. Mm. Det ska finnas urfolkstämpel här om du ska ha vikingaskola dessutom. Och det finns inte i Sverige. Nej. Så vi bara använder det här tillfället för att förbättra överhuvudtaget urfolkssituationen. Så du råkar vara där. Jag tänker så här att jag kommer inte driva det här. Så du får tycka vad du vill, men jag kommer inte göra det. Men då kommer ju vi att bli tvungna att du får ett dom. Ja, då får vi ta det. Då får jag ta vid Gajstenen. Ja, då får jag ta det. Då får jag ta det. Nej, jag tar det. Det vill du inte. Jo, jag får ta det. Du måste faktiskt ta dig tid. Nej. Jo, det måste du. Ja, men det enda jag måste är att dö. För vi kan inte det enda jag måste är att dö. Jag måste ingenting. Jo då. Nej, jag måste dö för jag dömt till dö. Det är 600 barn. Jag hör vad du säger, men jag tänkte inte göra det. Så det är enkelt så enkelt det. Nu vill inte jag diskutera det. Men varför tar du det beslutet så hastigt? Därför utan att utreda det? Nej, men lyssna. Nu är det en invigning och jag tänker inte diskutera det här med dig. Med mig. Nu tänker jag gå härifrån. Okej, ha det så bra. Tack.
Hej! Här är skolsköterskan. Ja. Oh, vad roligt. Ja. Kärle, vad heter du? Det var trevligt att träffa dig. Fick jag lära mig lite mer av nytt, alltid skönt man kan lära sig något nytt. Ja, inte bara sånt som man har glömt. Och inte bara sånt som man har glömt. Nej, precis. Nej, men jag lär mig fortfarande någonting varje dag, känns det som. Så är det. Ha det bra, tack. Hej. Hej, hej. Hej. Ja, hej på dig. Jo, jag har ville fråga hur ni vaccinerar barnen. Ja. Tänker du år särskilt eller? Ja, jag tänkte på just, är det många vacciner med barn? Skolhälsovården, dels så kan jag vaccinera barnen när de kommer hit till förskoleklass om man inte har fått femårsvaccinationen på BVC, om man har missat det av någon anledning. Den kan jag ge. Till vilken klass är det skola här? Han är det bara till sexan? Ja, precis. Och sen i årskurs två är det en vaccination mot mässling på årsjuka röda hund som vi erbjuder. Och i femman just nu är det tjejerna som erbjuds vaccination mot livmoderhalscancerviruset, HPV-viruset. I femman? I femman. Det kommer snart bli att killarna också får det erbjudandet. Men just och när nu, kommer det? I killarna ska få. I våras när jag var på skolsköterskekongress så berättade de att det ligger nu för utredning för bord. Och jag, nu i höst hörde jag att danskarna har börjat vaccinera killarna nu. Så att jag skulle förvänta mig att, om inte till nästa år så i alla fall till året därpå. Okej. Mm. Och hur många, har man val att vaccinera sig eller alla? Det är frivilligt. Vi erbjuder och sen föräldrarna bestämmer om de vill ha vaccinet. Sen rekommenderar jag ju självklart vaccin. Ja. Det är, alla vacciner? Ja, det är ju bra saker. Det är vacciner som vi har använt länge. Som de har inga konstiga biverkningar som liksom dyker upp. Som det här med svininfluensavaccinet. Det hade man ju inte hunnit testa så noga. Och där blev det ju det här med sömnsjukan. Mm. Men det finns inga sådana biverkningar med de vaccinerna som vi ger här i skolan. Mm-hmm. Har ni några material som man kan få med sig om de, eller? Om vaccinerna? Mm. Ja visst, vad är det du är nyfiken på? Jag menar, kommer vi alla föräldrar få var och en informationsblad om varje vaccin? Eller? Ja, jag går runt i klasserna och berättar för barnen om vaccinationerna. Och samtidigt så får de papper där det står information om sjukdomarna och vaccinet. Och sen får föräldrarna också en sån här medgivande blankett där man skriver om man vill ha vaccinet eller inte vill ha det. Ja. Och jag kanske avbröt dig. Du var på gång att berätta om vaccinerna och så sa du om det här livmoderhalsvaccinet. Är det den sista ni ger då eller? Sen i åttan ger man en sån här boostervaccin mot stelkramp, difteri och kikhosta. Så att det är det sista vaccinet. Är det en gångs eller? Ja, det har ju barnen fått fyra doser tidigare. Det är tre gånger när de är små bebisar och sen femårsvaccinationen. Ja. Och sen så blir det en boosterdos i åttan. Okej. Och kan jag få några blanketter eller någon material? Som om vaccinen? Ja. Ja visst. Det vore jätteroligt. Vill du ha, är det mässling på årsjuka röda hund du tänker eller både det och HPV? Ja, det vore jätteroligt. Mm. Så ni helt enkelt printar ut det? Ja. Det är sjuksköterskan. Det här är skolsköterskemottagningen. Ja.
här är barnens vildrum. Ja, det är lite diverse besturer som blir och sen så är det mina hälsobesök och vaccinationer och allting annat. Ja. Mm. Ja, absolut. Det behövs. Jag är här heltid. Och sen har jag en kollega som kommer 20% också. Så att jag behöver hjälp. Det är så mycket att göra nu med så att jag hinner inte allting själv. Ja, mindre skolor och särskilt privata skolor, de har ju inte egen skolsköterska utan någon som de liksom hyr in eller så. Men det ska finnas skolsköterska. Det står i lagen. Ja. Tack för det. Tack. Och grattis för att du gör den här lokalen. Tack så mycket. Då ska vi se. Det här medgivande blanketten och sen så finns det information om sjukdomarna och här på den länken Socialstyrelsen kan man läsa mera också om vaccinerna. Och likadant är det för HPV här då. Ja, okay. Och HPV ges flera gånger va? Det är två doser ja. Två doser. Och om man har hunnit fylla 14 år så blir det tre doser. Ja. Och vad finns forskningen där? Om HPV blir man inte mindre fertil av det? Nej, det blir man inte. Alltså det, vad viruset gör är ju att det finns jättemånga virus. Det är ju typ vårt virus. Mm. Och några av de här viruserna kan orsaka cancer i livmoderhalsen. Och anledningen till att man vill vaccinera killarna är att de för smittan vidare. Mm. Även om de inte kan få just den cancer. Men jag har för mig att de också kan få någon form av cancer killarna. Men det är framförallt för smittan för tjejerna. Men jag har inte hört om några andra biverkningar när det gäller HPV. Än att den kan göra ganska ont när man får den. Och sen så kan det komma så här lokala reaktioner att det liksom svullnar och så. Mm. Mm. Men jag känner inte till några andra men det är mycket, märkligt. För det finns väldigt mycket information nu på internet. Det gör det. Att, om sjuka flickor efter såna här vacciner. Ja, och man får ju källgranska då vad det är för information och varifrån det kommer. Man kan inte lita på allting som står på internet. Tyvärr, så är det. Ska vi säga, det är avslutningstal om 3 minuter. Ja. Ja, då får vi gå dit. Ja. Men du är helt säkra, de är helt säkra. Men de har ju inte varit på marknaden så länge för att du ska vara så säker. HPV har vi, man började vaccinera då 6 år sedan när jag kom till skolan. Okay. Och det gör man i väldigt, väldigt många länder i världen. Så att man har ju vaccinerat, jag vet inte hur många, men många, väldigt, väldigt många. Flickor har man vaccinerat. Men bara 6 år sedan? Ja, i Sverige här började vi vaccinera 6 år sedan. Hur länge man har vaccinerat utomlands, det känner så jag inte till. Så barnen är ungefär nu? Barnen är i 11-12 års ålder när de får det här vaccinet. Så de flickorna som fick först är vid 18 år nu? Ja. Okej, vi får se hur det går för dem. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack, tack. Yeah, about more.
Nu kommer man till gården. Till gården? Det kom vi här. Vi var i vårt klassrum där. Den vägen dit och sen vänster bara. Tack så mycket. Ha det bra. Så många som kom nu? Nej, jag vet inte om det är missförstånd eller någonting, så det verkar inte vara något. Det blir nog inte mycket här. Nej, jag tror inte det, för de har lite på att plocka ner högtalarna. Maybe not sure.
Jelly! Klara! Färdiga! Hoppa! Jag skulle cykla jättelångt så. Jag skulle svänga till och med. Okej. Det där ska du bara. Vänta, jag måste få gå förbi. Ursäkta, jag kan flytta dig till er. Jag förstår inte. Filip, kan du ta Fille? Okay. Nu är de snart i mål här. Klara! Filip, det ligger en sten där så att du inte snubblar på den lite i banan. Klara! Färdiga! Klara, färdiga! Kör! De är rätt lika starka. Ja. Det är roligt. Bra där! Hon sprang mot syrran. Det var pum, så var Felicia borta. Jag har inte på andra.